Isidor stinkig. Vad har du gjort? Vad har du gjort, Isidor? Kolla, pappa. Ja, så här är Isidors verk. Han har upptäckt vad kul det är med toalettrullar. Så vad säger du till ditt försvar, Isidor? Vad säger du då? Han flyr. Han är i badkaret. Han är nere i badkaret nu. Ska vi sätta på duschen nu då?